Jag befinner mig i Kollekärr och det är så att här bor en lycklig vinnare som heter Uno. Följ med. En god gubbe vet du, en göteborgare. Hoppas han är hemma. Hejsan, är det Uno Engblom? Ja. Ja, okej. Jag heter Viktor och kommer från Postkodlotteriet. Kom in. Tackar, tackar. Varsågod Uno. Blommor. Då undrar du... Varför? Ja, för att du är en lycklig man. Du är en vinnare. Ska vi gå in och sätta oss i soffan? Ja, tack. Tackar. Tackar, tackar. Hallå allihopa. Bor ni alla här? Ja, ja, härligt, härligt. Här Uno. Vad har hänt nu tror du Uno? I studion så är det en kille som heter Peter som har tävlat. Den hemmavinnaren som nu är du har vunnit samma belopp som finns i studion. Då har jag med mig en liten check här som jag ska skriva på. Är du beredd nu? Jag ska inte säga det nu. Nej, då ska vi se här. Då har du alltså vunnit 97 000 600 kronor. Tack. Grattis! Det var hyggligt. Det går bra. Ja, det går bra. Du, jag har hört att du är en spelman. Ja. Spelar dragspel? Ja. Kan det vara så att du köper ett nytt dragspel med guldknappar? Nej. Nej, inte det. Silver. Inget märkvärdigt, men jag ska ha ett med rätt ton. Det är det viktigaste. Ja. Kan man få ett med rätt ton för 97 600? Jag lägger inte så mycket på ett spel. Jag är Sjönbo. Du är Sjönbo? Vad betyder det? Ja, att en halv smålänning. Alltså, det är bra. Ja, det passar fantastiskt. Grattis! Om ni också vill veta hur man har chansen att bli hemmavinnare som Uno så ringer ni 099 110 50.